Ja. Legenden Nordman, får man kalla det en legend, eller hur ser du själv på din status som artist? Det var väl lite att ta i kanske. Men visst, absolut. Jag menar, legend blir man, har hållit på länge i gamet och haft både motgångar och framgångar, men kämpat på. Ja. Och det har du gjort i ditt liv. Hur ser ditt liv ut nu då? Jag menar, nu är mitt liv alldeles utmärkt med fru och hundar och katter. Och... Du känner att musiken har alltid funnits där. Hur ser det ut på det området här nu då senaste tiden? Man överlever ju inte utan musik, som sagt. Det är liksom det, är det som driver den på något sätt. Och gör att det är kul att vakna på morgonen. Och du har någon kompanjon här. Vem är du då? Ja, jag är den andra halvan av gruppen Nordman då, som spelar nyckelharpa och skriver musik och producerar mycket. Så att vi kamperar tillsammans och alltid gjort. Så du har varit med fast lite mer bakom, eller är det bara att jag inte upptäckte än, så att jag inte är allmänbildad i musikbranschen, eller hur ser det ut? Ja, Håkan har ju varit frontfiguren som sångare, men vi är alltid, det är liksom ett... Det är ingen duo, så att säga. Så att... Jag har stått för folkmusikdelen och Håkan för rockdelen, och så har vi kört alltid. Det där med att göra musik, hur kommer ni fram till era låtar och melodier? Vissa säger att det bara skapas melodier när jag sätter mig med en gitarr, och vissa säger att jag får kämpa på att göra låtar och texter. Hur är det med er? Ja, det är både och, tycker jag. Men ja. Ibland så får man krysta länge tills det kommer någonting som man tycker om. Men ibland när vi sitter och jobbar tillsammans så kan det gå väldigt fort. Så att det är väldigt olika. Men för min del så har jag som tagit sats från min inspiration från folkmusik väldigt mycket. När melodierna kommer till. Ja. Det gör han. Hur ser ni på eran låt här nu då? Som ni ska tävla med. Hur kom den till då? Det var faktiskt Gerson och Jimmy Jansson som har skrivit låten. Så att vi är inte så inblandade i det med att vi spelar på skivan, på låten. Och så vi har presenterat den här låten för oss, och de har skrivit den så pass mycket i Nordmans stil så att vi känner att ja, men det här kan bli våran låt, definitivt. Jätteintressant att du säger så, och det finns ingenting annat mer karaktäristiskt än Nordmans röst. Din röst är ju helt fantastisk. Hur ser du på den? Ja, men jag tackar väl för det. Och sen vet jag inte riktigt. Men det är ju väldigt, så sätter man på 10 låtar av olika artister och du är med, så hör man ju direkt att det är du. Ja, men det är väl positivt. Jag menar, då man kommer någonstans, så att det handlar ju om att ha någonting som skiljer sig från mängden, och det har ni. Det ska verkligen bli intressant att följa. Tackar så mycket. Stort tack. Tack så mycket. Tiden börjar nu.